Hallå allihopa, Ice Woody Svärds här och nu är det äntligen dags att starta min nya Let's Play-serie här på min kanal. Och som ni kanske kan se på skärmen så kommer vi att spela Portal 2 eftersom att det här spelet fick flest röster i min förra video. Och jag tror faktiskt att det här spelet fick kanske 30 röster eller något sånt där medan Bioshock och Sagan om ringen kanske fick 15 var tror jag att det var. Jag vet inte, jag har uppskrivit någonstans på datorn men jag orkar inte kolla just nu. Så det här spelet var min stor marginal. Men i alla fall, nu är det dags att börja. New game, såklart. Ofta man kan välja chapter. Börja första, för det är väl därför man ska, därifrån man ska börja. All right. Så jag skulle uppskatta om ni skulle kunna lämna en kommentar eller något sånt där och säga om ni gillar den här videon eller inte. Som ni kanske kan se, eller ja, som ni troligtvis ser, så har jag facecam nu. Och det känns lite underligt. Jag har aldrig haft det förut på någon video här ute på YouTube. Så det börjar bli intressant och roligt. Men vi får se vad som händer helt enkelt. Good morning. You have been in suspension for 50 days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise. Must be revived? You will hear what? A buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling. Good. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor. Good. Han tror om jag är dum i huvudet, eller? Gymnastic portion of the mandatory physical and mental wellness exercise. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. Den, eller? This is art. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art. Ja. You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music. Good. Now please return to your bed. Så jag spelade det här spelet precis när det kom ut och jag tror att det kom ut 2010 eller 2011. You have been in suspension for 9999999. This courtesy call Hello? Is anyone in there? Subject should vacate the enrichment Hello? Center immediately. Are you just the door? Ah! Oh God, you look good, looking good actually. Are you okay? Are you? Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it slow. Please prepare for emergency evacuation. Stay calm. Stay calm. Prepare. That's all I'm saying. Prepare. It's all fine. All right. Don't move. I'm gonna get us out of here. Oh, you might want to hang on to something. Word of advice. Up to you. Så säkert, jag spelade det här när det kom ut typ 2-3 år sedan, men jag kommer inte ihåg någonting utav det här spelet. Det enda jag kommer ihåg är att det är jobbiga pussel som jag säkert kommer få huvudvärk av. Så. Most test subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension. Now you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage. But don't be alarmed, all right? Although if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes. Yes. Okay, what you're doing there is jumping. Uh-huh. You just jumped, but never mind. Say apple. Apple. Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight. jag kommer ihåg. Willy, han är härlig. Okay, look, I wasn't gonna mention this to you, but I'm in pretty hot water here. How are you doing down there? You still holding on? Ja. Reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects. Hold on, this is a bit tricky. And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything? Why should I Jesus. Be tested for? Boy, you know about the right functions of the 10,000 bloody test subjects I'm supposed to be in charge of. Why? It's close. Can you see? Am I going to make it through? Have I got enough space? Just got to get through here. Oh, kommer krocka. I just got to concentrate. And whose fault do you think it's
gonna be when the management comes down here and finds 10,000 flipping vegetables. Vegetables. Vänta lite, kallar han mig för grönsak? Okay, listen. We should get our story straight, all right? If anyone asks, and no one's gonna ask, don't worry. But if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive. All right, not dead. Okay, almost there. On the other side of that wall is one of the old testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're going to need to get out of here. I think this is a docking station. Get ready. Okej, han tror det. Känns inte som en bra idé. So there's one mystery solved. I'm going to attempt a manual override on this wall. Could get a bit technical. Hold on. Right. Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes. Not bullet holes. But don't worry, you'll figure it out. Seriously, do hold on this time. Oh, man. All right. There we go. Now, I'll be honest, you are probably in no fit state to run this particular type of cognitive gauntlet. But at least you're a good jumper. So, hey. You know, jumping on your side. Just do your best, and I'll meet you up ahead. Okay. Ha det bra då. Vi hörs senare. Oj. Okay. Off you go. In here. Hello, and again, welcome to the Aperture Science Enrichment Center. We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control. Yeah. However, sounds thanks legit. To emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse. There you go. And emergency testing will begin in 3, 2, 1. Oh yeah. Oh. Look at that girl. Jag tänker inte säga något. Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency. If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry. The odds of this happening twice are very slim. Please note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through. Okej. Okay. Jag har i alla fall kommit igenom lite. Jag får mig att det är lite tutorial nu. Eller lite så här. Att spelet fortfarande lär mig hur jag ska spela. Hur jag ska göra för att använda olika saker och sånt. You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head. Va? Oj, X. Okej. Okay. Så jag hämtar lådan. Bam. Jag tar ut lådan. Bam. Och jag... Där ja. Så där ja. Jag känner ju mig ganska... Ganska smart just nu. Även om det här säkert är... Eller ja, det är några av de lättaste pusslen, men det kommer nog bli svårare om jag minns rätt. Please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been rebuilt. Va? Så jag har faktiskt aldrig spelat Portal 1. Så jag vet inte om jag missar något i storyn. Men jag tror inte det, faktiskt. If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of listening to reason. Oh, okay. Så, jag hoppas att ni alla har en trevlig måndags. Hey, you
kväll eller måndags eftermiddag. Vart är han där? I can't see it though. Maybe it fell off. Do you want to go and have a quick look? Maybe it fell off. Okej, okay, jag bröt inga ben i alla fall. Can you see the portal gun? Also, are you alive? That's important. Should have asked that first. Ah, där har vi den. Nice. Vänta, varför skulle jag använda den då? Aha, här upp. Som sagt i alla fall, jag hoppas alla har en trevlig måndags eftermiddag eller måndags kväll. Det beror på när jag laddar upp den här. Det kanske inte ens är måndag när jag laddar upp den här videon, men jag hoppas i alla fall att ni har en trevlig dag. Och some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share. Passan. Ah, oh, jag ska ner här. Okej. Aha. Good. If you feel so newbie på det här. Has not respected the rights as detailed in the Laws of Robotics. Please note it on your self-reporting form. A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork. Oj, där välte jag någon dricka. Ja, ah, det är lugnt. I alla fall, det här ska bli rätt kul att göra den här lilla Let's Play-serien. Eftersom att det var så många som ville att jag skulle spela Portal 2. Så antar jag att det är väldigt många som kommer att kolla på den här videon kanske. Smooth jazz will be deployed in 3, 2, 1. Okej. Okay. Jag gillade ju musiken, men det är lugnt om den vill avslutas, så. För att jag är lat så kan vi ha en snabbare väg. Okej. Okay. Nu kommer jag dit. Jaha, vänta. Jag har en idé. Och så gör jag så här. Gör jag så där. Så gör jag så här. Och... jag är bäst, alltså det. Ja men såklart. Visst att det var en kub här nere. Jag ville bara skoja mer. Great work. Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part. Please disregard any undeserved compliments. Oh shit. Är det meningen att jag ska gå här? Ja, där är det nog. Jo, där är det. All right. Vi gör lite progress i alla fall. Det är bra. Att vi går framåt och inte... ja, typ dör eller något. Jag vet inte, kan man ens dö i det här spelet? Jag kommer inte ihåg. Jag tror... jo, kanske man kan i och för sig. If the enrichment center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test. Okej. Vänta, vi är så här. Okej. Okej. Är det nu det här krångliga börjar? Okej, vänta, vad gör den här? Okej. Det är en knapp här som släpper ner något. Okej. Okej. Då
tar den. Sätter den där. Så går vi upp hit. Så finns det tydligen... Okej, vad gör den här? Okej. Okay. Är den? Jaha, vänta. Ah, oh, shit. Okej, okay, vänta. Vänta, jag vet hur man ska göra. Vänta, varför behöver jag göra så? Är inte det lättare? Att bara göra... Aha, nej, jag ska... Där, och så bam. Mm. Man måste tänka. Det är inte jag så bra på. Jo, men... Lite jobbigt. Well done. The enrichment center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone. All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low-power environments of as few as 1.1 volts. Det är bra att veta. Så jag vet inte hur jag kommer göra med de här videorna. Jag kommer ju säkert dela upp dem i olika episoder eller olika delar. Men jag vet inte hur långa de kommer vara. Jag tror jag kommer försöka låta varje del vara cirka 20 minuter. Har ni något att kolla på i alla fall? Right. Oj. Okej. Okej. Okay. Ta det lugnt. All right. Så bam. Åh, nej. Där, ja. Och så sätter vi den där. Nej, det gör vi inte alls. För att sen ska vi komma dit bort då. Kom igen. Okej, vänta. Jag har en idé. Typ släpper den här. Aha! Och så hoppar vi efter. Okej. Förstår. If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization, welcome. And remember, testing is the future. And the future starts with you. Åh, vad snällt. Fast nu är jag lite förvirrad. Okej. Okay. Vi ska hoppa dit bort. Oj. Oh. Det var jobbigt för hjärnan. Okej, okay, så hur kommer vi dit? Eller? Jo. Lägger den högst upp. Och så släpper vi ner den där. Åh, nej. Klart. Okej, okay, vänta. Jag kanske kan fixa det här. Nej, det gick inte så bra. Vi provar igen. Typ, åh, shit. Åh, det funkar! Jag trodde inte det. Nej, det var ju... Very nice. Okay, så jag lägger den högst upp. Och så... Ja! Good work getting this far, future starter. That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing. Send back someone who's better qualified. Så han kallar mig dum och okvalificerad helt enkelt. Det låter som jag.